Okej hörni, varmt välkomna till våran session. Vi känner the pressure när inte ens keynote levererade. Så vi hoppas att det här blir värt er tid och värt er investering. Jag som pratar nu heter Lisa Gunnarsson, jag är Nordenchef på LinkedIn. Jag är här tillsammans med en av mina favoritkollegor, Elisabeth. Jag kommer prata lite mer i slutet på den här sessionen, så jag tänkte spara min mic. Men i introduktionen här, Elisabeth Norell heter jag, som sagt, jobbar på LinkedIn i 4 år och sett en otroligt spännande utveckling. Välkommen! I mitten. Det finns plats i mitten. vi hoppas som sagt att det här ska vara en givande session för er och att ni går härifrån och känner er framförallt inspirerade och har lärt er några nya saker om LinkedIn och hur vi jobbar. Absolut. Och då är det så här, när man kommer från LinkedIn så finns det vanligtvis 3 saker folk funderar på. Då är det så här, kan man jobba på LinkedIn? Typ 1, är det en verklig arbetsplats? 2, kan man göra det i Stockholm? Ja, det kan man också. Och sen tar det ungefär någon minut och sen säger man så här, du, kan vi prata om min profil? Eller mitt foto allra helst. Och det spelar liksom ingen roll vilken event eller vilken middag man sitter på, det kommer alltid. Så vi ska självklart prata om det egna varumärket, om fotot och om profilen. För faktum är att det är bland det viktigaste vi gör när vi pratar om LinkedIn. Så att vi kommer dela upp den här timmen ungefär i 3 delar. Det första är att jag tänker att jag ska ge er en bild av vad den så här globala arbetsmarknaden, hur den ser ut nu och vilka utmaningar som världen möter. Vilka är de 3 stora delarna som vi jobbar för att parera emot nu? Sen tänker vi att eftersom att alla ni jobbar i någon form inom IT, så vad är det vi hjälper IT-chefer, IT-direktörer, rekryterande chefer inom IT-branschen med? Tänker vi också kan vara ganska intressant för er som sitter här. Och sen tänkte vi avsluta med ungefär 20 minuter, så ungefär halva ungefär, att Elisabeth kommer berätta om hur man jobbar med sin egen profil och sitt eget varumärke bland 500 miljoner andra som är på LinkedIn. Känns det som en bra... Var det ungefär vad ni hade förväntat er? Ja, jag vet. Så skitjobbigt hade det varit. Okej, bra. Då tänker jag så här. Att jag ska börja berätta lite grann globalt vad som händer och vad vi egentligen parerar mot. Och då är det så här att om man tittar på den globala arbetsmarknaden just nu, så finns det egentligen, arbetsmarknaden har aldrig förändrats så mycket som den gör just nu. Det är liksom den digitala revolutionen är verkligen här. Men det som också ligger som ett yttre lager på det, det är att vi ser att inom 5 år så kommer den arbetsföra befolkningen att vara färre än vad den faktiskt någonsin har varit tidigare. Man kommer sluta växa helt enkelt. Vi räknar med att någonstans 6,9 miljarder människor kommer att jobba i relation till 7,1 miljarder människor just nu. Och det finns alltså länder som Storbritannien, som Japan, som kommer ha färre i arbete. Och det kan ni tänka er alla påverkningskrafter på det. Vad som händer med pensionssystem, med skolor, med kompetensbrist med mera, när den situationen finns. Sen har du helt andra länder, som till exempel Indonesien, det är Brasilien, det är Indien. Hej, välkommen! Där den 50% av den arbetsföra befolkningen faktiskt är, hon får sitta där, vill jag bara säga. För att jag tror inte att hon stannar hela, och hon är egentligen chefen för hela eventet. Alla andra har fått sitta här i slott. Ja. Och då är det i alla fall så att i Indonesien, Indien och Brasilien så är det så att 50% av den arbetsföra befolkningen är under 15 år. Och då är den stora frågan, hur kan de här länderna kapitalisera på den ungdomen och på den kompetensen? Relativt sett har den målgruppen aldrig varit så välutbildad i de länderna som den är nu. Fortfarande relativt sett till hur vi har det i Norden och USA och västvärlden, så är det ju fortfarande väldigt låg. Men det är en väldigt intressant fråga. Att hur ska de kunna och vad kommer att hända utav det? Det andra som vi ser ganska stort är att det finns enorm kompetensbrist just nu i världen. I USA finns det 9 miljoner jobb ute som har legat ute i över 3 månader, vilket innebär en betydande mängd jobb som inte blir tillsatta i en arbetsmarknad som är kanske inte de mest rörliga i världen. I Sverige har vi 70 000 roller ute just nu om man räknar samman LinkedIn, och vi har även Arbetsförmedlingens alla jobb ute och så vidare.
Vi har en rekordlåg arbetslöshet bland infödda svenskar på ungefär 3,9%. Utlandsfödda svenskar är betydligt högre, runt 20%. Därav är det också så viktigt för oss när det pratas om politik och pratas om integration, så är det ju för att vi har en sån fantastisk kompetensbrist. Det är det mänskliga, men det är även detta som vi behöver tillgodose på marknaden. Och där, i det här så har det givetvis också fötts väldigt många idéer, både för hur kan vi se till att de äldre stannar i arbetsmarknaden och inte går i pension för tidigt, och hur kan vi se att de yngre kommer in fullfjädrade i arbetsmarknaden så snabbt som möjligt. Och därmed kan man säga att det som håller på att utvecklas är ganska många nya, kluriga, kreativa kompensationsmodeller där inte alla får samma, utan man bör se vad behöver den äldre generationen för att kanske jobba deltid, fortsätta jobba efter pension, delge sina expertis och kunskaper där de kan, och hur kan man göra med den yngre generationen för att kunna möta dem för att de ska tycka att det är en bra arbetsplats då. Lite grann övergripande är de här grejerna som händer på världsmarknaden. När man tittar på de tre stora faktorerna som fullkomligt förändrar världsmarknaden, så är gigekonomin kanske den som är absolut störst just nu. Gigekonomi, för er som inte jobbar med det här varje dag, så är det artister och så vidare har alltid jobbat i det man kallar för gig, där man säljer sin tid, per sin expertis, per timme, per kontrakt, per projekt. Och där ser man att om man tittar globalt nu, så jobbar någonstans mellan 60 till 120 miljoner människor, lite beroende om man räknar in Uber eller inte Uber, i USA idag. Det är någonstans mellan 25-35% av den befolkningen jobbar i det som man kallar för gig idag. Tittar man i Australien så räknar man 2025 ungefär att 50% av alla människor kommer jobba i det som kallas gigekonomin, det vill säga sälja sin egen tid i projekt som en underkonsult eller konsult. Tittar man i Sverige idag så har vi en häpnadsväckande plus 9 procentenheter det sista halvåret på människor på LinkedIn som har lagt upp att de har startat eget bolag. Det är jättestora förändringar i det här, och då undrar man ju, varför är det så? Vad är det som driver det här? Och då kan man säga att företag idag letar inte så mycket volym längre. Det är inte så här att man bara, det ska bara in ett par händer och så blir det bra. Utan man letar faktiskt efter spetskompetens inom alla yrken. Och det bidrar ju till att företag är villiga att betala ganska mycket för rätt kompetens under rätt tid. Och man vet faktiskt inte hur länge den här kompetensen kommer att vara rätt. Det är en ganska stor osäkerhet på vad är det för typ av kompetens, vad är det för typ av personer vi behöver ett par år från nu. Jag har 4 barn. Min yngsta är 7, min äldsta är 20. Och de rollerna som är absolut hetast nu, när min 20-åring går ut i arbetsmarknaden, de var ju inte ens uppfunna för 6-7 år sedan. Alltså digital projektledare, social marknadsföring, sociala medier marknadsföring, vissa typer av tech och IT-ingenjör. Alltså det fanns inte. Och då kan man också säga att de rollerna som min 7-åring eller min 10-åring kommer kliva in i, de är ju inte uppfunna ännu. Och på precis samma sätt är det ju för företagen. Man vet ju nästan inte vad man rekryterar för på väldigt lång sikt. Då blir ju det här med gig eller projektanställningar väldigt mycket mer attraktivt än att ta risker på anställa på i det vi kallar för vanlig fixed term employee eller fast anställning. Och vad ligger det då för fördelar för oss som individer? Ja, vi har ju i en ganska nyligen gjord undersökning kunde man se att 7 av 10 40-åringar är gravt uttråkade på jobbet. Jag vet inte hur många som vill gå in i den handbräckningen här. Men vi lider av någon sorts, det är jobbigt. Och hur man är, det finns säkert väldigt många anledningar till det här. Men faktum kvarstår, 70% är rätt hög siffra, och vi har jobbat halva våra liv då. Den andra parametern kan man säga att stressnivåer i västvärlden har aldrig varit så höga. Och vi läser ju böcker. Jag kollar på en TED-talk från Arianna Huffington om hur man kommer ihåg hur man sover. Typ. Man läser ju hur mycket böcker som helst på hur ska jag äta rätt, hur ska jag träna rätt. Allt för att optimera maskineriet liksom, för att prestera ännu mer i det 70% tycker är skittråkigt på jobbet. Och då kan man ju vända på det och säga så här, om man skulle vilja ha lite mindre stress och kanske lite mera flexibilitet, lite mera självständighet, lite mer inspiration på jobbet, så kanske faktiskt att jobba i uppdrag i en gigekonomi kan vara en ganska bra lösning på det problemet. Att få jobba lite mer flexibelt med det man faktiskt tycker om. Så om man ska tänka vad man kan ta med sig från den diskussionen, så är det ju
en ganska viktig fråga. Det är ju om världsmarknaden nu förändras på det här sättet, och definitivt i Sverige. Så vilken typ av kunskap skulle ni sälja? När man då konkurrerar med andra på arbetsmarknaden, som man då vill ta ganska bra betalt för. För att man vill ha ett mer flexibelt liv. Den hade jag funderat på lite. Den andra stora delen som är ju länkad till gigekonomi och någonting som vi funderar väldigt, väldigt mycket på, det är det generella lärandet. Vi behöver lära betydligt mycket mer och snabbare för att vara relevanta både nu och i framtiden. Och tittar man på hur vi lär, kan jag dra alla oss över en kam och säga att vi är liksom plus minus 40 typ, eller? Men liksom i grova slängar. Ja, och då tänker jag så här. När vi alla växte upp så var det ju på något vis så här att om man bara tänker på det första, när man för första gången lär på riktigt, inte bara står och går och så där, utan det är ofta när man tittar på när barn får spel för första gången. Och om man tittar på idag så har 96% av alla femåringar i Sverige har tillgång till en iPad eller liknande då. Någon typ av platta. Det är också första gången de är i kontakt med mängd av spel. Och där kan man säga att där har ju de nästan en enorm bredd av spel att tillgå helt gratis. Det är ju en enorm skillnad till hur vi lärde för typ 30 år sedan. När vi var där ute, och då skulle man följa med typ en farmor, mamma, pappa eller kusinen någon till en affär. De skulle köpa ett spel för ganska mycket pengar som dessutom skulle vara typ värt investeringen att köpa. Och då fick man det. Det är en enorm skillnad bara i hur man får tillgång till spel idag. Det andra är också när man tittar på just hur barnen idag, att de kan ju ladda ner alla möjliga olika typer av spel beroende på eget intresseområde. Där har man också en första möjlighet att utveckla sin egen unika kunskap ju. Så mina barn har ju spelat allt från Minecraft till Pokémon till Star Stable till chess till alltså schack till alltså pusslat all bredd ju. Med fyra barn så är det ju all bredd. Medan när vi var barn så var det ju så här, det föräldrarna tyckte man skulle spela, det blev det ju. Det var ju så här, min pappa gillar schack, då spelar vi det. Och det andra var ju också att sen kan man titta på hur man lär sig spel. Alltså idag är ju spel för barn väldigt, väldigt interaktiva. Du är ju som barn är ju du både liksom eleven och läraren i ett i ditt spel. Det är ju och sen är det ju helt meningslöst att gå till föräldrar, för vi kan ju typ inte mer än vad de kan. Om inte säger mindre än vad de kan om de här spelen. Medan när vi var yngre så var det ju upp till en förälder eller någon annan vuxen att faktiskt sätta tid att lära det här barnet det här spelet. Och man var helt beroende av den här tiden. Och varför ger jag alla de här anekdoterna? Jo, men det är för att det finns en sjukt viktig parallell i att vi som är vuxna idag, vi har sett utbildning i hela vårt liv som ett på- och av-moment. Vi pluggar när vi är 20 tills vi är 23 i bästa fall. Sen tar vi i bästa fall en MBA när vi är 45. Under där blir vi inbjudna ibland till utbildningar som vårt företag tycker att vi ska gå på ungefär. Och ibland tar vi någon kurs i hjärt- och lungräddning. Ungefär så. Men om man tittar på generationen som växer upp idag, för dem är lärande ett kontinuerligt faktum för att vara relevant bland sina vänner. När de lär sig åka snowboard så har de kollat 14 YouTube-videos på hur man gör det innan. Om vi ska vara relevanta i det som kallas för gigekonomin och det generella lärandet, så måste vi öka på vårt lärande betydligt snabbare. Det är så många gånger som jag hör att e-learning är ju jättebra, men det är inte för mig. Det är så tråkigt. Och det är mycket roligare. Jag lär mig så mycket bättre i klassrumskänslan och när man får diskutera och så vidare. Och jag tror alla vi kan hålla med om det. För alla som känner så, så bara känner så här, get over it. Inse att det sättet vi lär oss för att hänga med i framtiden, det kommer att vara väldigt mycket själv, väldigt mycket i the moment, väldigt mycket när du har tid och möjlighet, inte när du blir inbjuden, och framförallt inte för att någon annan tycker att du ska lära dig någonting, utan det kommer vara du själv som kommer att lära dig för att vara relevant i arbetslivet. Det tredje kanske området som jag vet är stort på agendan såklart på den här mässan, det är ju runt AI och automation. Det vi ser det är ju att
över världen och kanske USA längst fram med detta. Så de, där finns det en prognos som säger att inom ett par år, så inom, jag tror att det är 5-10 år, så kommer ungefär 5 miljoner jobb att försvinna eller att förändras tack vare all typ av robotar, AI, automation och så vidare. Det är vad man tror. Jag tror att det här, den här typen av teknik är ju här för att stanna. Och det är lika bra att vi lär oss att leda med det och vara proaktiva i det. Och se det som en fördel för oss. Jag tror, när vi tittar på vilka jobb vi tror kommer att försvinna och vilka vi tror kommer att stanna här, så tror vi främst att det handlar om de väldigt så att säga hands-on-jobben, hantverkarjobben, snickare, alltså städerskor, alla som gör saker med kroppen, sjuksköterskor, alla som är värna runt människan. De jobben kommer förmodligen vara ganska samma. För att faktiskt är att när du bygger robotar, så är det de svåraste robotarna att bygga. Att gå in och bädda en säng kan vi tycka är skitenkelt. Men att programmera en robot och gå in och dra, ni vet, rätta till en madrass, dra över ett lakan, puffa en kudde, lägga, supersvårt. Och inte värt det. Men däremot så finns det ett väldigt stort skikt där av roller som handlar om analys, som handlar om inläsning, som handlar om siffror, revisorer, jurister. All den typen av roller kommer säkert förändras enormt under de nästa åren. För det är faktiskt de typen av roller som både datorer och robotar gör betydligt snabbare och bättre till en mindre kostnad. Och jag tror att det som man måste komma ihåg, det är alla typer av revolutioner som världen har varit med om har ju alltid haft den här typen av förändring av roller. Och man har alltid trott att nu försvinner alla jobb. Det kommer inte bli bra. Och varje gång så har det producerats mer jobb och mer arbetskraftsmöjligheter. Jag tror bara att vi måste tänka på de här möjligheterna som annorlunda. Så det första exemplet som man brukar höra om, det är ju nästan alltid runt självkörande bilar. Att det kommer, ni vet, så här många lastbilschaufförer, så här många taxichaufförer, alla de här kommer bara försvinna, alla kommer bli arbetslösa. Fullständig katastrof. Det tror inte jag alls att det kommer bli. Däremot tror jag att vi kommer se väldigt mycket kringtjänster. Så om man tänker sig det, att man bokar en bil som man bokar en taxi idag i någon typ av bilpool. Inga människor, inga familjer har bilar längre, för det finns ingen poäng att ha bilar, för alla har en bilpool istället. Och där bokar man olika typer av körningar. Men det kanske kan vara så att du bokar med en tilläggstjänst, så att jag hoppar in i min bil och istället för taxichauffören kör mig hit, och det är hans jobb. Så kanske man har en egen concierge där, som jag kan ge min handlingslista. De plitar in det i datorn, ser till att jag får varor hem. De kanske hjälper mig att reka 3 hotell för min nästa skidsemester. De kanske hjälper mig att bara hitta 4 artiklar som jag behöver läsa på för någonting. Vad ni än må tänka. Det ska man kunna tänka sig. Man kan också tänka sig, jag träffade Microsofts egen robot Pepper här ute. Och där kan man ju tänka sig, tänk om alla läkare i Sverige hade en sån. Tänk om när man kommer in till läkaren så står en liten Pepper där. Så att istället för att läkaren måste först titta på dig, sen gå bort och verifiera, googla, gå tillbaka till dig, ringa någon kollega för att stämma av om den här eksemen verkligen är det här eksemen. Tänk om man hade en liten Pepper där som hela tiden, du vet, han pratade med kostverifiera, tog lite foto och jämförde med andra foto, men det här ser ut som, och så bestämmer man sig för, det här verkar vara din sjukdom. Kan du bara administrera det här in i alla system? Och Pepper går in och bara läser in den fullständiga datan in. Tänk så många mer patienter en läkare idag hade kunnat träffa. Och tänk om vi hade kunnat ta bort administrationen för alla världens sjuksköterskor. Så mycket vi hade kunnat korta våra vårdköer. Och jag tror att det är så vi måste tänka på de här möjligheterna som ges. För världen kommer att förändras, och det är lika bra att vi är aktiva och proaktiva i detta. Det här är väl de tre stora delarna som vi ser runt gigekonomi, runt lärandet och även runt det som kommer runt AI, automation och robotar. Lite mer praktiskt då, vad gör vi när vi hjälper alla som jobbar inom IT, IT-chefer, IT-direktörer, rekryterande chefer? Vad är det vi gör då? Hur jobbar vi? Och då är det ju så här, LinkedIn är 500 miljoner plus människor. Man kan säga det som 500 miljoner plus små ärtor i en hink. I varje liten ärta finns det en kodsträng med hela din profil. Det är den datamängden som vi jobbar med. Vi ser oss själva som ett dataföretag. Och när man tittar på vad vi vill göra för världen, så handlar det om att vi vill globalt mappa den digitala arbetsmarknaden.
Så det handlar om att vi vill ha en digital representation, det vill säga en medlemsprofil av alla våra medlemmar, av alla personer som jobbar. Hur många har en LinkedIn-profil? Gött. Bra. Hur många är grymt nöjda med sin LinkedIn-profil? Ja, bra, Elisabeth. Finns potential för din här. och det andra är så här, efter att vi vill ha en digital representation av alla medlemmar, så vill vi ha en digital representation av alla företag. Så att medlemmen kan hitta företaget, företaget kan hitta medlemmen. Vi vill ha en digital representation av alla jobb, så att medlemmar kan söka efter jobb som de vill ha och jobben kan söka efter de medlemmarna som jobbet kräver. Sen har vi en digital representation av alla utbildningsföretag, utbildningssamfund med mera, för att vi ska kunna hjälpa utbildningssektorn med vilken typer av roller är det som efterfrågas idag. Vilken typer av kompetens behöver ni utbilda inom för att ni ska kunna skjutsa ut folk i arbetslivet? Vi har också en digital representation av alla kunskaper och erfarenheter. Det står ju på era profiler, för att de ska kunna hitta jobben som matchar mot dem. Och vi har även då det som vi kallar för professional knowledge, det vill säga vår e-learning-plattform, men allra, allra mest, varje gång ni delar någonting i er feed, varje gång ni delar en artikel, ni kommenterar någonting, varje gång ni är med i det här nätverket, så bidrar ni med er kompetens och någon annan kan faktiskt få lära från den. Det är bland det viktigaste vi har. Det blir det som var för 200 år sedan runt lägerelden. Det är att få följa dem som man själv är inspirerad av. Hur många tycker att ni har ett roligt flöde, ett intressant flöde? Ja, sådär. Ja. Då finns det faktiskt mycket att göra, det kan Elisabeth också ta, kring att boosta upp det. Det handlar bara om vilka du själv egentligen är connectad med. Och vad du bidrar med på plattformen, vad du likar, vilka artiklar du klickar på och så vidare. Så jättemycket eget ansvar i det. När vi pratar om oss som ett dataföretag så finns det egentligen tre saker här. Och det som vi tittar på allra mest när vi jobbar med rekryterande chefer på alla nivåer. Och det handlar om att vi analyserar medlemsdata. Vi analyserar hur de här olika målgrupperna agerar på plattformen och vilka kontakter som de har. Jag ska ge ett konkret exempel då. Så här är min LinkedIn-profil. Här ser man min jobbtitel, var jag varit anställd innan, var på jordgloben jag är anställd, hur länge jag varit på olika ställen, vilka kompetenser jag har. Oj. Och där är hela, på den profilen är det vi hittar otroligt mycket information. Praktiskt exempel då, vad vi gjorde till exempel för Nordea. Så vad som brukar hända det är att antingen sitter vi med en koncernledning eller så sitter vi med en anställande chef. Och så säger man så här, vi behöver rekrytera, till exempel för Nordea, vi behöver rekrytera olika typer av IT-specialister. Då hjälpte de oss, eller vi hjälpte väl dem kan man säga, att nagla ner vilka typ tre målgrupper som är absolut kritiskt för er att ni anställer de närmsta åren för att ni ska nå era mål. Det handlar om utvecklare, mjukvaruingenjörer och det handlar om säljare till exempel. Då hjälper vi dem att titta i den här basen av 500 miljoner människor. Bestämmer Stockholm till exempel, specifik bakgrund. Och så får vi upp, lägger vi in den algoritmen och får upp den koden av sträng av människor. 1417 stycken var det som hade exakt den bakgrunden som ni vill anställa. Nästa steg i det är att man bestämmer olika typer av kampanjer, annonser, material som då Nordea börjar skicka ut över LinkedIn till den här målgruppen människor som de vill rekrytera. Så de gör sig själva, riktig varumärkesbranding alltså, de gör sig själva, om du är utvald så gör Nordea sig relevanta mot dig genom att synas i ditt flöde varje gång du kommer in. Och till slut, någon gång när man har tittat på den här annonsen 7-10 gånger så klickar man ofta. Och den sista delen är ju då att så fort du har börjat klicka, någon har klickat på en sån här annons, då hamnar man i deras lilla tratt av talangpool, i deras rekryteringsverktyg och blir någon som de kan kontakta. Det här är ju precis i sin enklaste form det vi gör när vi hjälper företag att rekrytera kandidater. Och då kan man säga, vad är det vi gör för IT-chefer och vad gör vi för IT-direktörer? Jo, men väldigt mycket jobbar vi med data, att lära känna målgruppen. Så tittar man inom IT så är det, åh, sitter du och jäspar? Det där är ju jobbigt när man står här framme. Förlåt, jag var bara tvungen. Hej, välkommen. Och så kommer du sist. Ja. Här sitter vi i mitten. Mm.
Okej, och då är det så här, de som är IT-kunskaper i Norden som är absolut mest in demand, det vill säga eftertraktade just nu, det är faktiskt mjukvaruutvecklare. Så här kan vi titta på hur eftertraktade är olika typer av kompetenser och hur ligger ni till i jämförelse med det. Vi kan också titta på, om vi tittar över Europa, hur många har vi av den här typen av kompetens? Och där det är rött så innebär det att de är väldigt eftertraktade. Är bollen stor så innebär det att vi är väldigt många. Är den grön så innebär det, vi kallar det för liksom en hidden gem. Det vill säga en liten diamant som inte har hittats ännu. Och där handlar det om att här finns det kompetens, men det är faktiskt väldigt få som letar precis just där. Tittar man in i Norden så hade vi ungefär 29 000 mjukvaruingenjörer. Och tittar man sen ner på olika typer av orter för att se hur många har vi och var finns, ser ni det? Hur många, där har ni det på vågrätt axel och lodrätt axel, så ser ni om de är väldigt eftertraktade eller inte. Så att man kan säga att Skåne som ligger där längst upp, de är alltså ganska få och väldigt eftertraktade. Där hade ju inte jag lagt så mycket krut på att försöka rekrytera folk. Däremot kan man se ganska många, och där i mitten, runt Lund, Köpenhamn, Trondheim. Ganska bra ställe. Finns ganska många. Och de är inte så eftertraktade. Bra ställe att börja pitcha vad ni nu vill göra. På det här sättet jobbar vi med data. Sen kan vi även se då, vad gör de här medlemmarna på plattformen? Hur beter de sig? Är de benägna att byta jobb eller är de inte benägna att byta jobb? Och då kunde vi se att 19% av den här målgruppen bytte jobb förra året och 63% av dem bytte faktiskt även bransch. Vilket är ganska motsägelsefullt mot det man ofta hör, att alla vill stanna i sin bransch, alla vill jobba sitt. Ganska många byter alltså jobb och ganska alltså dubbelt så många som genomsnittet i Sverige byter jobb. Och även då byter industri. Och här kan man se, vad gör den här målgruppen på nätverket? Och där kan man se att vissa av, ungefär 40-50% jobbar som mest med att kommunicera, connecta med andra, läsa, vara med i olika grupper, nätverka, titta på andra profiler. Det är alltså en ganska rörlig grupp på LinkedIn. Är man ute efter att rekrytera mjukvaruingenjörer så är det en grupp som är ganska närvarande, är inne ofta, loggar in, tittar på andra saker. En femtedel är ute och tittar på nya jobb. Den här typen av datan hjälper vi våra rekryterande chefer med, som är kunder till oss, för att de ska lära känna sin målgrupp så bra som bara möjligt. Sen hjälper vi dem med vilka ämnen är det som engagerar just de här mjukvaruingenjörerna på vår plattform. Vad letar de efter när de letar efter ett nytt jobb? De letar alltså efter så utmanande arbete som möjligt. De vill ha bra work-life balance. Och så kan man se olika ämnen just för att man ska lära sig så mycket om de målgrupperna. Väldigt många av företagen nu som anställer mest IT- och techpersonal är ju faktiskt helt okunniga i det ämnet. Du har ju folk, alltså tar du SCB, Handelsbanken, Telia, Telenor, alla de här stora ätarna, SAS, SJ, anställer ju enorma IT-avdelningar nu för att driva deras framtida digitala transformation. Och de har ju aldrig egentligen behövt vara relevanta för den målgruppen innan. Så de behöver lära sig vad som är viktigt för den målgruppen. För de konkurrerar ju likförbannat med Google och Facebook och Spotify och iSettle. Så hur gör man då för att bli den arbetsgivaren som den personen vill börja hos? Och där gäller det att kunna så mycket som möjligt om den målgruppen. Vi kan också se vilket content, det vill säga vilka artiklar som den här målgruppen är mest intresserad av att titta på. Och vad klickar de på? Vad läser de? Och vad är det här, och då kan man ju få en ganska bra känsla för vad är det för typ av marknadsföring vi ska lägga ut för att de ska tycka att det är intressant att komma till oss. Vi kan också se vilka typer av föreläsare eller content-databaser väljer den här målgruppen att gå till. Och det här kan tyckas ganska generiskt, men om man skulle byta det här till sjuksköterskor i Sverige så kan jag säga att det är helt andra grupper som de kollar på. Och så är det, för varje gång man ser de här så tycker man så här, jo, men det tycker väl alla. Men så är det inte. Det är alltid helt olika. Så på det här sättet hjälper vi IT-chefer, IT-direktörer att jobba med LinkedIn. Och de använder oss främst för att rekrytera talang, nya personer, på lång sikt och på kort sikt. Och vi jobbar väl med egentligen alla Sveriges största stora bolag och många av de mindre också.
Rekryteringsbolagen idag använder också LinkedIn som ett och samma, samma databas. Vi har ungefär 3 miljoner medlemmar i Sverige idag, utav en arbetsför befolkning på ungefär drygt 4. Då. Så de flesta idag finns ju faktiskt på LinkedIn. Vår mest eftertraktade målgrupp, alla kategorier, vet ni vad det är? Någon som får gissa? Vad sa du? Youtubare? Skönt! Nej, faktiskt sjuksköterskor. Sjuksköterskor är det som alltid är, som köps upp liksom hela tiden. Nu, lite så här. Ska vi ta en 2 sekunders bara så här, fräscha upp lite? Ska vi köra en snabb sten-sax-påse-turnering? Ska vi göra det? Okej, okay. Ni kör 2. Ni på andra raden, 2. Ni där borta, 2. Lilla tröja möter kavaj. Bra. 2. Om alla går upp 2 och så kör ni bäst av 3. Och den som vann ställer sig upp. Okej? Okej, 1, 2, 3. Kör. Ah, nice! Ja. Okej, ser ni det lila skiktet här? Ja. Okej, vi kör nästa del också. Så vi kör ni två. Ja, det är inte slut här. Ni två. Ja, vi kör nästa. Vi måste ju ha vinnare, eller? Ja. Ja, alla kör. Okej, nästa turné. Bäst av 3. Vinnaren står upp. Ja. Okej, vilka har vi kvar? Där har vi en man som står. Vem har vi kvar här? Där, yes. Vad har vi här? Ni två? Ni två kvar? Där. Ja, vem man? Perfekt. Okej, damerna kör en turnering. Ni kör en turnering. Och kan du blott komma ner och köra en turnering? Det här är viktiga grejer. Ja. Okej, klara, färdiga, kör. Okej, vad har vi vinnare? Bra kämpat alltså. Kom långt. Inte hela vägen fram kanske. Kan man köra en stensaxpåse på 3 eller? Det kan alltså, man. Den är lite knepig alltså. Den är lite knepig. Okej, vi har 3 vinnare. Grattis. Ja, bra jobbat. Med det lämnar jag till Elisabeth. Tack Lisa. Passa på, är det några reflektioner från det ni har hört höra från Lisa nu? Några reflektioner kring ert eget användande på LinkedIn? Alltså det är en jättebra fråga. Frågan är alltså hur kan vi mäta mer mjuka värden på LinkedIn och hur kan man profilera sin personlighet eller attityd och så vidare som är intressant för många rekryterare eller rekryterande chefer. Och vi kommer gå igenom lite här nu hur man bygger sin profil och var man kan lägga in den typen av sidor också. Sen är det någonting vi tittar på just nu, hur man också kan göra det mer mätbart och sökbart och så vidare. Men jag tror genom de tipsen som vi ska gå igenom nu i hur man bygger sin profil så kan du få en tanke kring det också. Några andra kommentarer? Nej, alltså det pågår ett jättearbete faktiskt för att se till att vi är kompatibla med de nya reglerna till maj då nästa år. Och ännu, tror jag, ännu viktigare eller ännu större givetvis än vi har blivit en del av Microsoft. Så att vi inte är något av bolagen fäller den andra såklart.
Så att massor med arbete som ligger runt det. Och vad det gäller PUL från början så ligger ju det ligger däremot med i när du fyller i, när du gick med som medlem så fyller du i alla de conditions i dina terms and conditions då. Men GDPR är ju ett mycket större och mer omfattande regelverk. Och där tror jag vi har jobbat med de sista 1,5 åren för att försöka förstå. Och vi har fortfarande 1 år kvar då att jobba på. Den information vi får är att det går enligt plan och enligt tåget. Men det kommer att vara en hel del förändringar på plattformen. Så att man får godkänna mycket mer delar som individ förmodligen igen. Så det tror jag man ska vara inställd på. Men det är ju samtidigt till ens egen fördel. Mm. Okej, vi hade några här som var svinnöjda med sin profil. Alltså grattis till er. Jag tycker själv att det där är ett pågående arbete. Och i och med att ens yrkesliv förändras, man själv förändras, så bör ju ens profil uppdateras successivt också. Eller hur? Vi hade några stycken här som också var nöjda med sitt feed. Tyckte att de fick väldigt relevant information och content. Och de där två bitarna hör ju ihop. För att ju mer utvecklad profil du har och ju mer du berättar om dig själv, desto bättre kan ju algoritmerna jobba till din fördel. Så att vi lägger in här en stund för att prata om hur man kan uppdatera sin profil och göra den så bra som möjligt. Och precis som Lisa sa här så får jag exakt samma kommentar om jag går på en middag till exempel och säger att jag jobbar på LinkedIn. Då är det vissa som bara... Ja, min profil, vad ska jag göra med den? Medan andra bara, åh gud vad kul, min profil, vad kan jag göra med den? Berätta. Och jag tänker så här, det finns hur mycket som helst man kan göra, men vi ska gå igenom det mest väsentliga idag. Till exempel som att lägga till ett foto. Och det här verkar vissa ha väldigt svårt att göra eller hitta det rätta fotot. Andra lägger upp vilket foto som helst. Men vi ser ju helst att man har ett professionellt, neutralt foto. Helst inte så mycket hundar, katter, palmer, barn i bakgrunden, utan någonting som representerar dig på jobbet. Du kanske är reseledare, vad vet jag, då kanske en palm är relevant. Men just i den här crowden skulle jag gissa att ett neutralt foto är det bästa. Och varför är det viktigt med ett foto då? Jo, det är ju för att det ökar interaktionen helt enkelt. Jag brukar själv dra parallellen till Blocket. Du vet, om man letar efter en soffa. Det finns ju hur många annonser som helst. Det är inte så att man går in på en annons som inte har en bild på soffan. Eller hur? Utan man vill ju titta på dem som faktiskt ser fina och tjusiga ut. Så se till att lägga upp ett foto. Och... det kan ni ha som en liten utmaning idag. Be er kollega eller kompis ta ett foto så har ni det upplagt på er profil innan ni går härifrån idag. Nästa steg som ligger precis då under fotot i början på er, högst upp på er profil, är en summering. Och det här vi går in till lite mer mjuka. Alltså där vi går ifrån en klassisk CV som vi är vana att se dem i punktform. Här har ni liksom chansen att berätta vilka ni är som professionella. Vad ni har gjort fram tills idag. Men också väldigt mycket på vad ni har för aspirationer. Vad ni vill göra längre fram och så vidare. Så ett stycke på ungefär 40 plus ord som berättar vilka ni är helt enkelt. Och återigen, browsar man igenom olika profiler så är det ju precis den här summeringen som man tittar på först. Så det rekommenderar jag varmt att se till att ha en schysst summering på plats. Detaljerade, detail your work experience. Och det här handlar ju också om att så här, verkligen bygga på sin profil så att man får rätt innehåll riktat till sig. Fortfarande så kan vi se en del profiler där det står så här, projektledare Eriksson. Och så ingenting mer. Och jag menar, det kan ju betyda absolut vad som helst. Och kikar man, har man då tagit steget och läst igenom summeringen och också vill titta på vad den här personen faktiskt gjort i sin karriär fram tills nu. Och vad jobbar personen i fråga med just idag? Då vill man ju ha lite mer, någonting mer matnyttigt under detaljerna i vad rollen faktiskt har inneburit. Vad har det varit för typ av projekt? Vad jobbar ni med på... vad för typ av projektgrupp var det? Vad var era resultat? Vad var utmaningar? Och så vidare.
Så bygg ut era detaljerna kring era, er nuvarande roll, men också era tidigare jobb. Det finns ett coolt sätt att verkligen sätta färg på det här och göra det ännu mer levande. Och det här är en funktion som jag personligen är stort fan av. För att det är också så här på social media. Vi gillar ju videos, va? Vi gillar videos, vi gillar bilder. Vi gillar det som känns levande. Och också ett sätt att gå ifrån bullet points till att titta på den här typen av material. Så kan man också i sina work details lägga upp en PowerPoint-presentation. Kanske en länk till en YouTube-video där du håller den här grymma presentationen på Kista-mässan, kanske. Vad som helst som gör det levande och som visar vad det är du har gjort i den specifika rollen. Så bygg på med visuals, helt enkelt. Sen så kommer det här. Add skills and get endorsed. Och efter den här frågan då, vad ska jag göra med min profil? Så är den här nummer två på vanlig fråga. Men de här skills, vad betyder det egentligen? Alltså, säger det någonting om jag och min mamma har endorsat mig for being a UX designer? Jag vet inte, är det någon som har reflekterat över den här punkten? Känner igen? Och ja, det betyder faktiskt någonting. För i och med att vi lägger upp olika kompetensområden då, eller så kallade skills, så är ju faktiskt det någonting som bekräftar det du säger i din summary och också i din tidigare work experience. Så jobbar du som UX designer och säger att du har gjort det i x antal roller eller i din nuvarande roll, då är det ganska flott att ha det som en skill. Och dessutom samla på sig endorsements från kollegor, kunder, partners. Och ja, kanske din mamma, om hon har koll. De här kan man ju också justera själv. Man kan ta bort och lägga ifrån. Och där ser vi rätt häftigt. Alltså, personer som är ute efter att byta spår. Då ser man att man lägger till nya skills. Och kanske faktiskt får ta bort några av sina tidigare. Kanske till och med de som man har fått många endorsements för. Så kill your darlings och lägg på några nya. För det är ett effektivt sätt att omprofilera dig, helt enkelt. Och återigen, det här är ju så här typiska nyckelord som kommer upp i olika sökningar som rekryterare och rekryterande chefer sitter med. Så fler skills, men se till att de är relevanta. Vad mer då? Jo, location. Precis som Lisa pratade om. Det här är ju, var är du baserad idag? Skriv in den staden. Då kommer det också. Då till exempel på olika jobb som kan presenteras för dig. Jobs you may be interested in. De är ju baserade på framförallt titel, men också location. Och där finns en fin funktion att man kan. Man skriver in staden man är baserad i, som man jobbar i idag. Men man kan också skriva in städer som man är intresserad av och kan potentiellt tänka sig att jobba i. Så ponera att du bor i Stockholm idag men är supernyfiken och peppad på San Francisco. Lägg in San Francisco också så får du presentation av relevanta jobb i San Francisco. Education säger sig självt, eller hur? Berätta vad du har för typ av utbildning, vad du har tagit för kurser. Vi gjorde en jättestor kampanj, en global kampanj faktiskt över hela LinkedIn i början på året. Och vi i Sverige då gjorde det här eller vi i Norden, där vi var ute på olika universitet och hade i stort sett den här presentationen. Pratade om hur kan man bygga en profil och hur kan man göra sig synlig och mer attraktiv för kommande jobb. Och det var så häftigt att se och få feedbacken från de här studenterna. Nästan genomgående, oavsett ifall det var KTH eller ifall det var sjuksköterskeutbildning eller så vidare. Att många går alltså in och tittar på, okej, personer som har pluggat på det här universitetet tidigare. Vad har de tagit för vägar i sin karriär? Vad har de hamnat på för platser och tagit för olika roller och så vidare?
Så genom att uppdatera sin profil med utbildning så gör man sig också synlig för att dela med sig till unga personer som ska ut i arbetslivet. Återigen, man kan ju inte poängtera nog att det här är ju ett nätverkande. Så dels att man blir ihopkopplad med relevanta och intressanta personer som man kan ha glädje av i sitt professionella liv. Men det är ju också väldigt mycket att ge till andra. Volunteer experience and courses. Det här är ju big thing i USA alltså. Men det är också någonting som vi ser komma mycket, mycket mer i Norden, vilket är superkul. Alltså, presentera vilken typ av organisationer du är engagerad i utanför jobbet. Och jag tänker återigen till din fråga där, om du har en IT-ingenjör som under volunteer och courses skriver att han kanske leder pojkar 05 i fotboll. Då säger det också ganska mycket om den personen i fråga, eller hur? Och vad man kan tänka sig att den är för person och vad den har för engagemang utöver sin just specifika professionella roll. Så att upp med era intressen här och era övriga engagemang. Samma sak på accomplishments, språk, organisationer, olika typer av kurser och certifikat. Sätt upp det på profilen. Och ibland kan ni vara så här, okej, vad har jag egentligen att komma med och är det irrelevant och så vidare. Vi brukar tipsa om att det kan vara rätt smidigt att sitta två och två. Att man faktiskt sitter med en kollega, en partner eller någonting och bara pratar igenom vad är det du har gjort egentligen och vad kan jag lägga upp och vad är relevant och hur kan jag profilera det här. Om man känner att det är lite segt att komma igång och känner lite så här, okej, vad jag ska lägga upp. Så teama ihop det med en buddy, skulle jag säga. Några frågor än så länge? Ja, men bra fråga. Det är ju om du är baserad i Sverige, då är du automatiskt som en svensk profil. Men jag skulle säga, beroende på vad du har för vilken marknad du jobbar med och liksom om du håller dig riktad i Sverige, skriv det på svenska absolut. Är du utanför Sverige, skriv på engelska. Det finns en automatisk översättning. Alltså den svenska är god nog, absolut. Ja. Däremot så lanserar man ju av egen intresse, ska jag säga. De lanserar ju alla features på engelska profiler först. Så att vill man få det senaste direkt då. Jag har ju min profil på engelska, jag tror du har din profil på engelska. Ja. Om man jobbar i en internationell miljö skulle jag också ha den på engelska. Går också mer att uppdatera ju. Men absolut. Vilket man vill. Om man har en engelsk profil, den största fallet tycker jag just nu, det är att du har möjlighet att blogga. Du har tillgång till att blogga och lägga ut riktiga bloggar med en engelsk profil. Och det är det vi kommer in på nu. Just vad kan man engagera sig i för typ av content och hur kan man också själv profilera sig som en thought leader inom sin bransch eller som en specialist inom vad som ens känns relevant. Så det här är en funktion som ni nog alla är bekanta med. Följa bolag. Och det här kan man göra av flera olika anledningar. Att det är ens drömföretag att jobba för. Att det är ens främsta konkurrent. Att det är ens kund. Vad som helst. Men det innebär ju helt enkelt att ni får deras företagsuppdateringar i ert nyhetsflöde. I ert feed helt enkelt. Och är man en aspirant för att bli anställd på ett bolag så är det ju väldigt, inte bara det att man lär känna bolaget i sig genom att läsa om det regelbundet, utan man sticker också ut i deras sökningar som en följare. Man är helt enkelt en person som har räckt upp handen och sagt, det här är ett bolag som intresserar mig, kanske kontakta mig. Influencers har vi 500 plus stycken på LinkedIn just nu. Det tycker jag är en av de mest spännande utvecklingarna som vi har sett under de senare åren, att LinkedIn verkligen har blivit en
plattform för publishing och att vi har så riktigt coola profiler som kontinuerligt bloggar på LinkedIn helt enkelt. Så här kan vi följa Bill Gates, Richard Branson, Oprah. Finns ju hur många intressanta personer som helst som delar med sig av relevant erfarenhet. Sharing updates versus publishing posts. Nu kommer vi in på det Lisa pratade om här. Hur man själv kan dela med sig av sina tankar, reflektioner, kunskap, erfarenhet och profilera sig helt enkelt. Och då finns det ju ett väldigt smidigt sätt att göra uppdateringar. Det hoppas jag alla, ni alla har testat på att göra någon gång. Skriva en liten notis om att idag är jag på techdagarna, Kista-mässan. Det här lärde jag mig. Och den kom ju upp i ert nätverks feed helt enkelt. Och sen så finns det någonting som då är mer publishing, som är mer konkreta bloggposts kan man säga. Om uppdateringar är någonting som kommer upp i feedet tillfälligt, så är bloggposts det är någonting som fastnar, som sitter kvar i era profiler. Så det där är ju ett fantastiskt sätt att börja profilera sig, att faktiskt visa sin kompetens och visa det man vill dela med sitt nätverk helt enkelt, eller profilera sig för. Så statusuppdateringar. Där ser vi också väldigt gärna att man lägger till en bild eller till och med video kan man göra nu också. Länkar. Det interagerar eller det skapar så mycket mer trafik. Och precis som sagt då, en publishing post blir en del av din profil och updates get shared with your network. Så för publishing, jag vet inte, är det någon som har skrivit en bloggpost på LinkedIn? En. Kul. Vill du berätta vad du skrev om? Bra. Det är bra knep. Precis. Men man måste ju börja någonstans. Så ser ni till att skriva en, så tycker jag ni ska ge er själva en klapp på axeln. För jag ger ett tips om det. Det är faktiskt så här att om man följer intressanta, spännande människor globalt som man tycker är intressant, så är det väldigt mycket av det de släpper som är otroligt intressant för andra. Antingen kan man ju bara köra snikversion och bara dela av det direkt. Men faktiskt är det finns fortfarande väldigt många av ens egen kontaktnät som kanske skulle föredra en lite mer komprimerad version, föredra dina tre bästa takeaways från den artikeln. Eller, alltså, man behöver inte hitta på ett helt nytt kunskapsområde för att blogga om någonting. Utan jag skulle säga att de bästa bloggarna jag läser, det är någon som har läst. Jag läste två bra artiklar om det här. Det här är mina tre takeaways. Det här ska jag göra annorlunda. Det är som man älskar snabba referat på en bra bok, en bra artikel eller en bra någonting annat. Och där kan man även länka till den andra bloggposten om man vill göra det. Men det är liksom, man behöver verkligen, känner inte den här väldigt mycket. Vi kan fortfarande se att det finns en prestationsångest på LinkedIn. Att är jag sist på bollen på den här artikeln? Ska jag dela den? Ska jag likea den? Har alla andra likat den en annan gång? Lite så här, man undrar om man är okej när man gör det här. Och vi kan även i Sverige ibland se att det finns fortfarande en sån här oro för, kan jag skicka en connect liksom till den här personen? Jag kanske inte riktigt är typ värdig av att ha den kontakten till och med. Medan i andra länder så bara skjuter man ut dem. Och man delar hej vilt liksom. Och det tänker jag, det tror jag är bra för oss att våga kliva ur våran lite bekvämlighetszon och faktiskt göra det med. För att vi skulle alla må bra av att få lite mer snabbdelade artiklar och lite mer tips och tricks och lite bättre kontakter. Så det är verkligen en... Där man behöver inte övergöra det hela så mycket, utan göra enkelt. Och låna det som andra har gjort bra. För det är inte säkert att alla i ditt kontaktnät har sett den artikeln. Liksom. Förlåt. Nej, men det är jättebra kommentar. Och, samtidigt så finns det ju andra som säger så här, jag får så mycket shite, ursäkta, i mitt feed. Det här känns inte relevant för mig. Och det där är ju också, utöver att uppdatera sin profil, så handlar det ju om också att kontrollera ditt nätverk.
Du behöver inte tacka ja till de alla förfrågningar du får. Absolut inte. Och du kan också ha någon i ditt nätverk, men ställa om så att du inte ser den personens uppdateringar, till exempel. Så att kolla in i era inställningar och se hur ni kan justera så att LinkedIn-flödet faktiskt blir så relevant som det bara kan vara just för er. Men som sagt, bloggposts, våga testa det. Det är superlätt rent tekniskt att lägga upp en. Kanske lite mer utmanande kan man tycka att faktiskt skriva den. Men testa. Så publishing tips. Om man nu verkligen vill få spridning på sin bloggpost, då är det ju sätt på journalisthatten. Tänk en catchy headline. Bilder, återigen, bilder. Ta någonting som står ut. Och alltså, som Lisa säger, var autentisk. Var ditt sanna jag. Så. Vi börjar bli ganska krassa, eller hur? Och vi ser ju igenom när folk har direkt kopierat någonting, när någon inte talar utifrån sin egen person. Så var er själva, helt enkelt. Och kom ihåg vilka ni vill ska läsa den här. Vem är mottagaren? Vad är det som gör det relevant för den personen? Så för att summera då. Uppdatera er profil. Hoppas att några av tipsen ni fick här känns relevanta. Men uppdatera den. Det är så lustigt också när vi är ute och pratar med våra kunder. Jag var på H&M för några veckor sedan. Och det är också så fint att se då vilken tveksamhet som finns, framförallt i Sverige då, att faktiskt göra väsen av sig på en plattform som LinkedIn om man inte är nöjd med sin profil. Och ibland kan ni börja med bilden, alltså jag är inte helt nöjd med den, och därför så drar jag mig för att likea den där bilden eller skriva den där kommentaren, för jag vill helt enkelt inte ha uppmärksamheten. Så att, det kan absolut vara värt att investera en liten tid i att uppdatera sin profil. Presentera vilka ni är, och framförallt också, om ni inte har tagit steget ut i gigekonomi, vilka ni representerar, faktiskt bolaget ni jobbar på, att vara en bra employer brand ambassadör. Och engagera er i ett nätverk. Jag hoppas och tror att ni alla kommer ha med er några nya kontakter efter den här dagen. Om inte annat är stensax och påse kompanjon eller kompis. Kanske kan leda till något intressant business case längre fram. Få connecta med oss. Ja, connecta med oss. Så alltså, just do it. Gör lite uppdateringar, men lägg ambitionsnivån på en rimlig nivå. Så det blir av också. Superbra. Tack så mycket, Elisabeth. Tack. Frågor? Vad är frågan? Ja. Ja. Alltså om vi vill få spridning på någonting generellt internt, så skickar jag ut till några som jag vet är stora nätverk, så säger, kan inte ni, om ni tycker det är bra, kan inte ni dela det här? Det är väl nästan det enklaste sättet att få spridning i andra nätverken. Här är också lite så här, där i Sverige det är väl lite så här, vi vill gärna lägga ut en gång, så vill vi gärna att det springer av sig själv. Medans faktiskt är att om du vill ha en riktig spridning på det, så måste du in i många nätverk ju. Och där tycker jag att be andra om hjälp, det här, för det är jag. Jag säger så här, det här har vi gjort, det här tycker jag är bra, det här tycker jag vi kan gå ut med. Om du tycker samma, man kan givetvis inte tvinga någon att göra det bara för vi jobbar på samma bolag. Men man kan säga så här, om du tycker det är okej, kan inte du försöka sprida också? Och så lägger vi ut i flera kanaler. Sen så är någonting som vi har gjort personligen mer och mer, det är väl kanske att man tar, även om man skriver en bra bloggpost, så det som går ännu bättre, det är ju videosnuttar och citat på foton och så vidare. Så om du gör en bra bloggpost, så skulle du kunna tänka dig att du även filmar dig själv, där du drar de viktigaste delarna kanske i 15-20 sekunder max, och även lägger du det bland nätverket och refererar sen till din bloggpost. Folk generellt tycker att det är skönare att kolla 15 sekunders film än att läsa. Ni vet, man öppnar en blogg och så börjar man scrolla, och så ser man hur liten den är längst ut till höger, och då bara dog man ju nästan. Och då, så det kan vara ganska bra att få en intresseväckare genom en filmsnutt. Även en liten infograf, alltså om du kan göra det själv på bild eller det som du pratar om på bild, och ett litet citat som en intresseväckare, samma. Och samt be andra dela.
Mm. Det var mer en algoritmfråga. Mm. Ja. Har du tekniskt svar på det? Annars kan jag ge ett generellt svar på det. Ja, ge ett generellt svar. För det är speciellt med bloggposter. Alltså generellt är det så att allting som läggs ut i ditt nätverk, varje gång någon likar det så hamnar det i deras algoritm. Varje gång någon delar det så hamnar det i nästa och nästa nätverksalgoritm. Så egentligen är det en... Delningen och likningen är det som är det mest drivande. Liksom. Nej, alltså det är de två delarna. Mm. Det är de två. Och yes. Kommentera. Och kommentera, precis. Så jag, alltså, var aktiv själv också. Lajka, dela, kommentera. Andra. För och det blir följ intressanta människor. Det är verkligen min största rekommendation nästan. Mm. För att när jag märkte att jag började inte bara ta emot, i min roll så får jag ganska många, ganska privilegierad, så jag får ju många kontaktförfrågningar. Men faktum är att det var när jag började vända på steken och också skjuta ut kontaktförfrågningar till människor som jag upplever intressanta och sådana som jag vill lära mig mer av. Även i Sverige, men framför allt alltså internationellt också. Då börjar jag se att jag får helt annat flöde där jag lär mig mycket, mycket mer. Och det skulle jag verkligen rekommendera er att göra. Att titta på vilka områden ni vill lära er mer av och sen titta på vilka personer som är stora förespråkare för att kolla i TED-talk-miljön till exempel. Vilka är det som har pratat om de ämnena som ni är intresserade av? Tittar man AI-miljön finns det ju säkert folk här inne som presenterar idag som man vill följa. Och så skriv en liten kort kommentar. Hej, vi kanske aldrig har sett innan. Jag tycker du är sjukt inspirerande. Jag skulle så gärna vilja lära mig ditt flöde. Är det okej att vi connectar? Och i mesta möjliga mån så säger ju folk ja då. Ja. Så där finns ju verkligen två skolor. Det ena är som det här delar vårt företag lite. Men det här är verkligen det ena är ju att det ska bara vara ditt nätverk, de som du känner liksom. Mm. Den andra delen är att jag skulle tycka det var helt okej. Du skulle kunna skriva till mig och säga så här, vet du vad, jag har en kompis, en polare som skulle flytta dit och dit och han är intresserad av att jobba där du jobbade förut. Vi har aldrig sett sig innan. Men är du okej med att göra en intro? Alltså, har jag inte tid så säger jag väl nej, eller? Och så det är väl ni också. Men om det är någon som man genuint kan hjälpa över 3,5 minuter på telefon på väg till bussen, nu 17 hade man gjort det. Alltså jag tror vi måste vara mer öppna för att hjälpa varandra. Vi är ett superlitet land. I en superliten region i världen. Men tillsammans så är vi ju connectade med i princip hela världen. Och det är ju oändliga möjligheter. Så jag tror liksom... Det sker ett trendskifte där, absolut. Att personer blir mycket, mycket mer öppna att ta emot förfrågningar från personer som man inte fysiskt har träffat. Men knepet är ju just det där som Lisa säger att lägg några sekunder på att faktiskt skriva en personlig introduktion till varför du vill connecta med personen i fråga. Mm. Toppen. Nu har vi gått 3 minuter i tiden, så måna om eran lunch. Ja. Tack för att ni tack kom. Tack så hemskt mycket för idag.